Good.
würdig wehtut. Ach, schöne Herre, komm und stand, ja verstört, ja verehrte Klapper, ja Tor, du schwore Det blev så mörkt i hast. Säg mig, gamle, var ska jag vända mig för att träffa dig? Träva ett par alnar till åt höger. Vad är frysen? Vad är verken? Vad är ditt blod som inte sprang förbi mig? Det kortaste är livet.